Ja, men hej! Tack så mycket för att jag fick komma hit och prata. Vad behöver huvudmän förbereda inför digitala nationella prov? Och det är klart att det är en hel del att tänka på, och på denna ganska korta tid så ska jag försöka ge en liten översikt av vad som förväntas av huvudmän för en skola som ska genomföra digitala nationella prov och betygsstödjande bedömningsstöd såklart. Sist i den här presentationen så ger jag också några länkar till stöd och information som kan vara av nytta för er. Men först tänkte jag bara ge den här klassiska tillbakablicken då. Varför digitaliseras de nationella proven? Jo, 2017 så fick vi på Skolverket ett uppdrag av regeringen att digitalisera de nationella proven. Och vår uppdragsgivare formulerade två effektmål kopplade till detta. Först och främst mer likvärdig och rättvis bedömning och betygssättning. Och det här målet tänker vi uppnå genom att ha automatisk rättning av vissa delar av proven. Vi anonymiserar elevsvaren i proven. Och vi ger en ökad tillgänglighet för elever med funktionsnedsättning i de här digitala proven. Nästa effektmål är att arbetstiden med nationella prov minskar för lärare och skolpersonal. Och detta hoppas vi uppnå genom också den automatiska rättningen. Också att återkopplingen av provresultatet ska bli förenklat genom att det sker på en skärm. Men också till exempel att man inte behöver ha en stort arkiv med fysiska prov på skolan längre, utan all arkivering kommer att hamna hos Skolverket. Också att det blir en förenklad resultathantering. Det direktrapporteras till oss på Skolverket, och den här hanteringen som har skett med att man har rapporterat till SCB till exempel kommer nu längre inte att behövas. Man får tänka på att de här effektmålen kommer ju att mätas över tid, och rimligen kan man kanske inte förvänta sig att de kommer att ses direkt till att börja med, för allting som starten upp som är nytt kan ju rimligtvis kännas som lite mindre effektivt. Men vi hoppas på sikt att det kommer bli så här. Den här bilden som ni ser här, det är en målbild som vi använder, som vi kallar för den nöjda eleven. Och det här är en samlande målbild för huvudmän, för skolor och Skolverket och våra förberedelser av de digitala nationella proven. Och vad är en nöjd elev för oss då? Jo, en nöjd elev, det är en elev som är trygg och som utan störningar kunnat visa sina förmågor och kunskaper på ett rättvisande sätt. Men om man ska kunna nå dit så måste man ju göra lite förberedelser såklart. Så, vi har valt att göra detta införande av digitala nationella prov stegvis. Och det kommer ske successivt med start år 2024. Och som jag också såg en fråga i chatten så är det alltså årskurs 6 som är först ut med de frivilliga betygsstödjande bedömningsstöden. Och det är redan i april nästa år, så det är ganska snart. Ämnena är biologi, fysik, kemi och samhällskunskap, men ja, de är frivilliga. Även om de är det, så är det en god idé att se dem som en bra möjlighet för att testa om organisationen är redo. För de erfarenheter som huvudmännen som har årskurs 6 behöver kan ju behöva spridas sen i organisationen för att komma andra årskurser till del. Och de första nationella proven som går, det är gymnasieskolan, engelska 5 och 6, svenska 3 och svenska som andraspråk 3. Och de kommer hösten 2024, så att ungefär drygt ett år till ungefär. Nu är det också så, det vill jag påpeka, för den här frågan har jag fått ganska många gånger. Och det är så här att om du är nu huvudman för en gymnasieskola, tänk på att du behöver inte göra provet på hösten bara för att det blir digitalt på hösten. Har ni planerat att göra det på våren 25 så gör ni det på våren 25. Men från och med hösten så är de här proven digitala, vilket betyder att våren 25 måste man genomföra det digitalt.
Vissa ämnen och årskurser kan ju tyckas ligga långt fram i tiden, men mycket måste förberedas av er och en del saker kan ta lång tid. Det kräver ju planering och budgetering och ett antal olika aktiviteter. Och som ni ser så är matematiken sist ut. Och det har att göra med att delar av matematikproven kommer att behöva göras utanför provtjänsten på papper och penna. Det är de här delarna som kräver fullständig redovisning. Och vi håller just nu på att utreda exakt hur detta ska gå till. Det kommer också innebära att det initialt nu kommer att behövas finnas en del arkivering av just de här delarna av matematikproven, för de måste arkiveras på skolan. Det gäller också de muntliga delarna av nationella proven, där det finns muntliga delar. De görs inte digitalt helt enkelt. För att kunna nå syftet att få mer rättssäkra och likvärdiga nationella prov när de digitaliseras, så har Skolverket valt att skapa en egen provtjänst. Och denna provtjänst kommer endast att användas för nationella prov och bedömningsstöd. Och som lärare så kan man alltså inte skapa egna prov där. Och Skolverket arbetar kontinuerligt med att publicera information när sån finns och ta fram olika typer av stöd för både huvudmän och för skolorna. Men vad behöver då huvudmännen och skolorna ansvara för inför digitala nationella proven? Jo, kommunikation genom hela styrkedjan när det gäller arbetet med att få igång de digitala nationella proven. Huvudmannen ansvarar för att ta emot och sprida information om digitaliseringen av de nationella proven till berörda skolenheter. Och man får se till att informationen når rektorer och lärare, men även elever och annan personal, till exempel personal med IT-ansvar. Och om ni inte redan prenumererar på Skolverkets nyhetsbrev om digitala nationella prov, så kan ni anmäla er till detta. Och i slutet av min presentation så finns det en länk till det här nyhetsbrevet. Huvudmannen behöver säkerställa att skolorna har de nödvändiga organisatoriska förutsättningarna som behövs. Och här ingår till exempel support inför och under provgenomförandet. Man får tänka på att supporttillgången behöver vara större i början. Många skolor kan känna sig osäkra och de första gångerna kan man behöva mer stöd för att komma igång. Som huvudman så behöver du även se till att samtliga skolenheter upprättar en fungerande provorganisation som har både resurser och kompetens för att genomföra digitala nationella prov. Det är också viktigt att stödja rektorerna så att deras lokala organisation på ett smidigt sätt låter eleverna visa sina kunskaper utan hinder. Till exempel så behöver man ta höjd för att en provvakt kan bli sjuk på morgonen, och då måste det finnas alternativ. Alla de här alternativa provvakterna måste ha provisionerats in i Skolverkets provtjänst. De måste alltså finnas i Skolverkets provtjänst med en inloggning. Det behövs en adekvat digital kompetens hos skolledare, lärare, elever och övrig personal, och det är då inklusive vikarier, för att kunna genomföra digitala nationella prov i Skolverkets provtjänst. Och som skolchef så behöver du ge goda förutsättningar för kompetensutveckling i syfte att berörda elever och personal och samtliga skolenheter utveckla en digital kompetens. Det är viktigt att rektor och skolchef samarbetar för att arbetet ger god effekt. Och i början av 2024 så kommer Skolverket att publicera stöd som är riktat till rektorer, skolpersonal och elever för att kunna skaffa specifik digital kompetens. Och det handlar om att lära sig att hantera Skolverkets provtjänst. Detta kommer ske i form av en webbkurs för lärare och rektorer och med demoprov för eleverna. Slutligen, de tekniska förutsättningarna som Skolverket anger behöver finnas på plats för ett lyckat genomförande.
Och är du skolchef så behöver du se till att samtliga skolenheter har de tekniska förutsättningar som krävs för att kunna genomföra digitala nationella prov och betygsstödjade bedömningsstöd i Skolverkets provtjänst. Och i detta arbete är det viktigt att samarbeta med de personer som har teknisk kompetens. Alltså samarbetet mellan huvudman, skolan och IT-avdelning eller motsvarande är oerhört viktigt för att detta ska bli bra. Och för att skolenheterna ska kunna logga in i Skolverkets provtjänst så behövs att personuppgifter överförs till Skolverkets provtjänst enligt den standard som vi har satt upp. Allt det här finns på vår hemsida. Att man har en federerad inloggningstjänst. Att ni är medlemmar i en identitetsfederation som är ansluten till Fidus, som är vår interfederation. Och att all personal har en godkänd e-legitimation. Den här e-legitimationen ska vara på minst tillitsnivå 2 enligt DIGs ramverk. Det här är någonting som DIG bestämmer och det finns mer på deras hemsida att läsa om det, dig.se. Utöver inloggning så behöver huvudmannen också se till att det finns tillgång till adekvat digitala enheter och kringutrustning. Till exempel hörlurar eller trådlösa tangentbord om man tänker sig använda en iPad. Att nätverket och internetuppkopplingen har tillräcklig kapacitet. Och det finns också på vår hemsida hur mycket det behöver vara. Och att en lösning för att genomföra prov i säker provmiljö finns. För PC till exempel kan man använda ett exempelvis SafeXM browser. Det finns andra lösningar också. Vi håller på att jobba med lösningen för Chromebook just nu. Men också tillgång till support och stöd före och under provgenomförandet för alla skolenheter är oerhört viktigt. Vi kommer på Skolverket också ha en viss support, men när det handlar om det som finns på skolan så är det ju så självklart skolan som måste lösa det själva. Det finns mer information och jag har en länk i slutet av presentationen där ni kan få se mer om detta. När det gäller de tekniska förutsättningarna så har vi idag 2 tekniska verifieringstester publicerade. Det är ett för internetkapacitet och ett för federerad inloggning. Och det för federerad inloggning visar bland annat om den inloggningstjänst som ni har valt och anpassat uppfyller Skolverkets krav. De övriga 3 testen som är lite mindre markerade här kommer att publiceras senare. Och då kommer ni att hitta de testerna om ni går in på webbsidan skolverket.se/dmp. Och där klickar ni på tekniska förutsättningar. Här ser ni ett exempel på test. Och på varje test så finns avsnitt som bland annat beskriver testets syfte, vad man behöver göra före testet, hur man genomför det och hur man kan tolka resultatet. Och inte minst kraven som behöver uppfyllas innan man gör testet är viktigt att man tittar noga på. Ja, ta gärna del av Skolverkets stöd som finns. Nyhetsbrevet. Håll er uppdaterade med vårt nyhetsbrev om digitala nationella prov som utkommer med regelbundenhet från oss. Som ni ser är det här en länk och jag kommer att dela den här presentationen så att ni kan använda den för att komma åt det här nyhetsbrevet om ni inte redan är med i det. På Skolverkets webbsida Guide leda arbetet inför digitala nationella prov så hittar ni en guide som ni kan anpassa till er verksamhet. Och den här guiden har 3 steg. Hitta nuläge, där man då fördjupar nuläget, identifierar problem samt identifierar orsaker och formulerar aktiviteter. Det är planera och genomföra, där man skapar en aktivitetsplan. Man tittar på risker och hinder och förankring samt genomför aktiviteter. Och slutligen följa upp. Det finns möjlighet också till slut att testa ett helt provgenomförande. Och detta kommer att ske successivt
först ut som kommer att få göra det här är då årskurs 6. Det är frivilligt att genomföra testet, men vi föreslår att ni gör detta för att kunna testa hela provflödet. Det blir från överföring av användaruppgifter och inloggning till ett enkelt provgenomförande och möjlighet till bedömning. Och det kommer vara tillgängligt cirka en månad innan första provtillfället, det här hela provgenomförandet. Och det är du som huvudman som bestämmer i vilken omfattning ni kommer att genomföra detta test. De tekniska förutsättningar som gäller när nationella proven ska genomföras digitalt finns på sidan här som står under punkt 3. Här finns den information som teknisk personal behöver för att förbereda organisationen. Och som huvudman är du ansvarig för att denna information når rätt person i organisationen. På webben, också på vår webb, hittar ni ett kalendarium med webbinarier och digitala frågestunder. Webbinarierna är både direktsända men kan också vara såna här streamade där man inte har möjlighet att ställa frågor live utan kan behöva skriva dem i en chatt. Våra digitala frågestunder har man möjlighet att komma in på och kunna ställa sin fråga live till de undervisningsråd som sitter där och kan besvara den. Slutligen vill jag säga att all information som jag pratat om idag kan nås via skolverket.se/dnp. Det är första sidan för allt information som finns. Där finns ingångar för allmän information. Där finns ingångar för skolchef, rektorer, lärare och teknisk personal. Jag vill också passa på att återigen påminna om den här målbilden som vi har framför oss. Det är alltså den nöjda eleven. En elev som är trygg, som har kunnat visa sina kunskaper utan att det har hänt något konstigt eller att de har känt att någonting har gått fel. Det är den nöjda eleven.